Abi tam tam. İyi hadi lan abi, måste plocka upp lite där. Albin, jobba med huvudet. Vi var med. Can we get that?
Thank you.
bara, ge mig. Det är bra, kom igen, fortsätt, fortsätt. Ljudet på. Jag låter inte bra. Träna. Va? För träna.
Oh, yeah, you heard me, you got it.
temor. Yeah, it looks good.
Markering killar i grön, kom igen! Thank you.
Kom! Jag rullar ner den på mål igen.